Shooterpuck är tillbaka, Hockey News-podden med Mika Magic Zibanejad. Hur är läget? Det var bra, hur själv? Det är jättebra, det är jättebra. Välkommen till podden. Tack så jättemycket. Gillar du Mika Magic? Ja, det finns säkert sämre alternativ, så att det är väl någonting de har startat här borta. Så att det är väl kul att ha något smeknamn, men inget jag har tänkt på så mycket. Du har inte jättemånga smeknamn egentligen, va? Nej, jag har rätt kort namn. Så att det blir enklare att bara kalla mig för Mika. Men det har väl något smeknamn här och där med mina närmsta vänner. Men annars är det rätt lugnt. Du hade ju varit kungen av New York om inte kungen av New York hade varit kungen av New York. För nu är du ju prinsen av New York, typ. Ja, det får jag höra ofta att folk vill säga, eller vad man nu ska säga, med tanke på att det blir en enkel övergång från kungen av New York. Men nej, vi har en kung och det räcker nog så. Hur länge har ni bott här? Men 1,5 år snart. Så att det är skönt att ha någonting och något som vi trivs med nu, när speciellt när Ella är med också. Så att det fått ihop det rätt bra. Jag var ju en sväng och hälsade på i din förra lägenhet. Mm. Den var ju rätt god på många sätt. Mm. Ja, det var lite en liten annan vibe eller känsla av det än hur vi har det här. Kanske passar nog singellivet lite bättre än vad det är familjelivet. Så att jag är glad för den tiden vi hade där och jag hade där. Men desto gladare här. Hur går processen till då, höll jag på att säga, när man börjar titta på ställen här? Det finns ju som sagt lite områden. Ja du, vi började inte kolla förrän jag hade signat kontraktet i oktober 2021, tror jag att det var. Det finns, som du säger, det finns så många alternativ. Vill ha lägenhet, vill ha någon typ av townhouse, vill du flytta utanför stan som många av spelarna gör. Alternativen var oändliga, men det var egentligen bara försöka sätta sig in och se vad man skulle kunna trivas i under längre tid och vad vi ville ha. Försöka hitta någonting som passar ändå med hur vi vill leva och vad vi behöver. Så att det var en... Jag tycker lång process det är att kolla på många ställen, men när vi väl kom in hit så jag tror efter att man har varit och kollat på så många ställen så känner du så här, nej, det där vill jag inte ha, det här vill jag ha, och sen så hittar du någonting och sen så kom in här och kände att det var det vi ville ha. Vad stod det mellan i slutändan då? Var det två stycken som ni var sådär? Nej, eller? Nej, faktiskt inte. För mig kändes det så här, aha, ska vi hitta någonting överhuvudtaget eller vad ska vi göra, eller ska vi bara hyra och skjuta upp på hela den idén i alla fall av att köpa något. Men nej, det här kom i perfekt läge och det känns bra idag. Det räcker inte ens för dig att spela en säsong för Dega för det här, du? Ja. De summorna kommer jag inte kommentera, men det är väl det som det är en del av det att leva här i New York. Det är dyrt. Det finns många lägenheter som sticker iväg i pris för att spela mer än ett år för att kunna betala av. Vi ser väl som en bra investering här också med tanke på hur den här staden fungerar och med fastigheter. Så att det var aldrig någon tveksamhet i det. Tycker du att det är litet när du kommer hem till Stockholm nu för tiden? Staden menar du då? Nej, alltså jag rör mig inte så jättemycket i stan här.
vi är väl ute på promenader och så. Jag har ju fått min beskärda del av se hela stan under mina snart 8 år här. Men jag tänker inte riktigt på storleken på staden när jag väl kommer hem, för det är någonting som är familjärt och det är ändå hemma, så att jag, det är inte det. Det känns som att det finns fortfarande så mycket. Jag vet inte om det var på internet jag läste eller om jag pratade med någon om det, att du skulle kunna gå och besöka, är det en restaurang per dag eller vad det nu är, så kommer du inte kunna hinna det genom din livstid här i New York. Inte bara för att det är så många, men också för att det är så många som stänger ner och öppnar nya. Så att det alternativ finns här. Sen har vi väl våra favoriter, men favoriterna är väl desto fler i Sverige. Hur har det varit att bli pappa? Helt underbart. Verkligen förändrat hela mitt liv. Och bara till det positiva. Det är något vi jag och Irma självklart har fått längta efter och sett fram emot. Och nu när det är verkligt så är det ännu bättre än vad jag hade tänkt mig att det skulle vara. Och det gett mig ett helt annat perspektiv när det kommer till mycket i livet, så att det som sagt bara varit positivt. Hur kom ni fram till Ella då? Vi pratade om, vi hade inga killnamn, och sen så gick vi igenom några tjejnamn och hittade inte riktigt rätt. Och sen så någon dag, vet jag inte var jag fick det ifrån, jag tror att jag får cred för Ella, men bara någon dag. Och sen så det jag försökte göra var att pussla ihop det med mitt efternamn. Det är svårt och liksom får det att låta bra, eller vad man ska säga. Och sen så här vart jag kanske lite mer galen i det, att jag ville ändå ha ett kortare namn med ett långt efternamn. I och med att Irma är kort, 4 bokstäver, Mika är 4 bokstäver, så försöka hitta någonting i den stilen. Så att, och sen när vi testade Ella, eller vad man nu ska säga, under en tid, så kändes det bra och det kändes väldigt rätt när vi såg henne första gången. Hur har det varit att ha henne på matcherna då? Man har ju sett bilder och lite filmer där nere vid glaset och sådär. Hur är det? Ja, men det är kul. Jag tror inte hon riktigt fattar vad som händer och vad det är jag håller på med, såklart. Men hon är lite så här tveksam till att det är jag helt fullt ut, i och med att jag har visir och jag har hjälmen på. Men och det är så mycket annat när hon väl står vid glaset, men det ger mig en energiboost utan dess like när jag ser henne där liksom, och ändå få skoja med henne lite grann och bara veta att både hon och Irma är där. Så att det har varit riktigt kul. Du var nere hos din pappa på All-Star Breaket. Men hur är det att ha han så pass nära? Jag visste inte att han bodde här borta. Nej, men det har varit helt fantastiskt. Det är skönt att kunna ha familjen så nära. Och med det sagt så har vi ju inte, jag menar, för resten av familjen och mina vänner att komma över, det är ju inte så krångligt ändå. Det är ett flyg, det kan vara 45 minuter, max en timme från flygplatsen hit sen. Så att det är skönt. Men det är skönt också att pappa är så pass nära, samma tidszon, och han kollar ju varje match vi pratar, och han var här nu under utematchen också, så att det är skönt att ha familjen här. Vad har han för relation till hockey och så, förutom att du spelar? Nej, men han hade ju inte någon typ av relation innan jag började spela egentligen, mer än att storbrorsan spelade, så han var inte med så mycket där egentligen. Men han blev väl snabbt lagledare för vårt lag när jag spelade i Hammarby, och det gick väl från alla typer av jobb i kansliet för Hammarby och
roddade med turneringar och scheman och istider och jobbat med Stockholms stad inom det också, så att det är väl den typ av relation han har till hockeyn och liksom fått se mycket och jobba mycket runt omkring, så att det han har ändå en lång tid och en typ av bakgrund inom hockeyn på ett annat sätt än stå på is och spela hockey, men han har varit runt hockeyn väldigt länge. Men gött att han ändå kan komma upp och kolla lite och sådär, för jag vet när jag träffade Joel någon gång, det var inte så många år sedan egentligen, vi stod och pratade i Göteborg och så berättade han, jag tror att han hade sett typ Henke spela här, jag tror det var en gång, två gånger, jag tror det var en gång. Det är ju liksom helt otroligt. Man fattar ju att det är så såklart. Och han har sin säsong och det ligger på samma tid. Men det är ju inte att ta för givet att det bara ska funka. Liksom. Nej. Och det är väl, men det är väl det som gör det speciellt också när folk kommer över och familjen kommer över. Bästa vänner kommer över och kunna få... Och jag tror någonstans... Just de jag har mig själv nära, liksom de som står mig närmst, bryr sig inte så mycket om hockeydelen i sig. Firar det går bra eller inte. Det underlättar ju såklart ifall det går bra. För att de vill ju att jag ska vara glad och att det jag gör och det jag tar mig an i livet ska gå bra. Men samtidigt så tror jag också att ja, men just med mamma och pappa, att de har ju ändå varit med från att jag började och sett allting och sen så få se mig här och fortsätta göra det jag har gjort sen jag var liten är ju någonting som är roligt att dela med dem. Och sen mina bästa vänner som är här och även Irma och liksom få dela allt med dem, men också känna så här att jag går ut, jag gör det jag kan, jag försöker ha roligt och i slutet av dagen kommer jag alltid komma igenom de här dörrarna och veta att jag är uppskattad och älskad som person och inte vad jag gör där ute. Att det inte behöver vara prestationsbaserat över att det går. Så att det, på så sätt är det skönt att veta att familjen kan komma, och när den väl kommer så blir det en helt annan grej av det. Hur träffas du och Irma? Vi träffades faktiskt i gymnasiet första gången. Så att jag är ett år äldre. Så vi sågs i någon korridor. Jag undrar vem det var. Någon vecka senare så märkte jag att vi var i samma franska lektion. Så att det gick väl från att prata där och ha någon typ av fling till att jag flyttade. Vi gick varsin väg med karriären och var vi bodde och privatlivet där också, men höll alltid någon typ av kontakt till 2019 när vi sågs igen för första gången på ett bra tag, och kändes väl väldigt naturligt och som ett enkelt val och rätt val, och sen dess så har det bara varit bra. Resten är historia. Ja, lite så, som fortsätter skrivas nu. Har ni många heta diskussioner om fotboll? Nej, vi håller... Alltså, jag menar, hon har ju spelat i Djurgården och jag har spelat i Djurgården. Vi båda håller ju på United. Så att det, ja, det också. Ja. Och sen, nu är det ju lite annorlunda såklart. I och med att hon jobbar med hela allsvenskan. Jag kollar väldigt mycket på allsvenskan också. Tidigare har jag bara följt Djurgården i fotbollen och så. Men mitt intresse för allsvenskan har växt nu ännu mer när Irma har jobbat med det, så vi har inga heta diskussioner på så sätt. Det är väl bara att vi kan sitta och prata om det, vilket är kul, vilket är roligt att ha det typ av gemensamma intresset också, och liksom ha diskussioner från allt möjligt, vilka som vinner guld till vilka åker ur och vilka tränare ryker först och sådana saker. Så det är ändå kul, för att jag är ändå väldigt stor fotbollsnörd på så sätt och sportnörd i sig. Men
Det finns alltid något att prata om när det kommer till Allsvenskan. Du nämnde Bayern förut, men man tänker inte på det, höll jag på att säga, så ofta när det gäller det, att det ändå är din moderklubb. Mm. Alltså, du har ju spelat i alla tre klubbar. Mm. Hur länge var du i Bayern? Jag var i Hammarby från jag var 7 till, ska vi säga att det blir rätt här nu, 14 tror jag det var, 14. Sen så var jag i AIK i 2 år innan U18, Djurgården. Jag var faktiskt i Djurgården en sväng i U12 vill jag tro, om jag kommer ihåg rätt. U11, U12 kanske. Så var jag en sväng i Djurgården också. Men pappa är djurgårdare. Alltid varit i Djurgården när jag varit yngre. Men valen blev egentligen, bodde 2 minuter från Zinken när jag var yngre. Brorsan var tvärvad till AIK. Och Bayern lades ju ner, tror jag, 1 år eller 2 år senare efter jag drog. Och det vart mycket kaos och det vart lite grejer där med pappa, som jag sa tidigare, att han jobbade väldigt mycket med i kansliet och allt det där. Och jag vet om det skar sig där kanske, och det vart lite, och sen så var det kul att få representera samma klubb som brorsan. Men sen när jag verkligen fick göra det valet helt själv på ett sätt, så med den presentationen som Djurgården hade med skola och vad de hade åstadkommit med alla juniorer som har kommit fram, och hur de kunde utveckla de talangerna som kom runt om från Stockholm såklart, men just att göra det genom juniorerna och upp till A-laget, så kändes det som att jag äntligen fick komma hem. Så att det varit en omtumlande resa kanske. Pratas kanske inte lika mycket om, för att det är ungdomslagen, och det kändes som att det var väldigt många som har spelat för många klubbar, och om inte alla tre så i alla fall 2 av dem. Så att det är, ja, så det var på den vägen det var. Vad som händer där ute, tror du? Där ute? Mm. Nej, det är här inne. Det händer bara på vintern när vi har våra element på. Det smäller i taket och det smäller i väggarna. Okay. Så att, det är bara New York. Aldrig tyst. Du, är Niklas Wikegård mannen som kommer att ta Djurgården tillbaka till finrummet, eller? Jag hoppas det. Mm. Jag hoppas att han kan få börja i SHL redan nästa år. Mm. Det var ett tufft slut. Det var en tuff avslutning förra året. Det var så pass nära, och på sättet man tar sig igenom den matchserien och liksom hela slutspelet, allt det där, och det är alltid kul att se Djurgården komma tillbaka. Om det inte på isen, så utanför isen, och komma tillbaka och hjälpa till. Och känner ju Viken lite grann, men mesta från vad man hört och allt det där, och han liksom, hans passion och hans vilja och vad han vill göra. Så förhoppningsvis så kan han vara en del av det som, om inte i år då, förhoppningsvis så blir det så, men om inte så kan ta tillbaka Djurgården till där de hör hemma. Jag skickade en bild till dig mm. som jag vill att kolla på. Alltså, den här frillan, den är inte att leka med. Nej, vem är det du ser på bilden då? Mm, jag ser mig själv från en combine innan draften. Mm. Vem var det där på den tiden? Ja, du. Tystlåten grabb som här står och är väldigt, väldigt nervös och vad som ska. Jag har hört om de här testerna och precis gått igenom, tror jag, 29 intervjuer 2 dagar innan, och men kommit lite från ingenstans egentligen. Jag vet att jag inte minns det helt fel, så var väl rankad 3:e rundan innan, när de hade de här
inte mock draft, men de hade sina scouting-rapporter och sånt innan, så tror jag att det var tidigt eller sent i tredje rundan. Och sen så hade det året gått personligt väldigt, väldigt bra och hänt väldigt mycket. Och sen så stå här och liksom helt plötsligt ha någon typ av press som jag inte hade känt av sen tidigare. Så att det ja, det var väl här den första prövningen, eller vad man ska säga, det första, den smakprov man fick på och liksom komma ett steg närmare NHL och drömmen. Så att det, ja, det här minns jag. Det var ändå mycket som hände där. Det var alltså combine i maj typ. Eller exakt. April, maj. Ja, maj förmodligen. Ja, och så draften i juni. Mm. Slutet på juni. Mm. Och i början på oktober så spelade du dina 9 första matcher, va? Mm. Ja, och innan det, i januari, tror jag första, ja men runt nyår måste det varit, så åkte vi till Atlanta och hälsade på mina släktingar där. Och såg jag faktiskt, ja, tidigt i januari så såg jag Atlanta mot Boston. Och jag tror min första eller andra riktiga träningsmatch i training camp, inte den här rookie-turneringen som han spelade innan, men main camp var just mot Boston. Så att det var, jag menar, det från att se en NHL match precis vid glaset och se de här spelarna till 10 månader senare spela mot dem, det var helt sjukt. Det gick så otroligt snabbt just där, och ja, det hände väldigt mycket. Hade du något så här bra welcome to the NHL moment någonstans på den tiden? Ja. Det finns en del och liksom saker säkert som jag glömmer bort nu, men jag tror det var en borta, sista matchen innan de ska ta ut laget för premiären, tror jag att det är borta mot Boston. Spelar, går vi in inför tredje perioden, kommer att Alfredsson sa att nu får vi gå ut och hänga en och liksom se till att vi kommer närmare eller vi vinner matchen, eller vad det var. Och då tog det väl inte mer än ett byte, så gjorde han mål. Okej, är det så här det funkar? Och sen senare i den tredje perioden så kommer jag ihåg att pucken kommer ner i hörnet, jag är någonstans framför målskon, jag hämtar den i anfallszon. Och så jag liksom känner av att det är någon som är bakom mig, så jag ska liksom försöka sträcka bak och liksom få lite avstånd för att kunna skydda pucken när jag väl går och hämta den. Så känner jag liksom, så får jag greppa tag i en klubba. Jag bara okay, här måste jag ju känna någon handske någonstans eller någonting. Jag bara, varför den här klubban så lång? Så jag hinner ju tänka det in i hörnet, slå en snabb släng av axeln och säga att det är Kjara som kommer. Och jag tror inte jag har hoppat så högt i hela mitt liv som jag vet att han kommer att tackla mig. Alltså jag hoppade upp så att jag är axelnivå med honom och bara försöka landa så mjukt som möjligt. Men det var väldigt roligt och väldigt komiskt. Men det kändes, jag menar, första matcherna så kändes som att jag satt och spelade BioPro på NHL. Och med tanke på hur bra det spelet var med kameravinklar och så kände man sig att man var där. Det var väl ungefär likadant när jag fick spela den första matchen i alla fall. Häftigt med Kjara nu då, när man ser att han springer sina maraton och så här. Vilken människa. Mm. Så att det är kul att se. Jag var inne lite på combine där och den perioden i ditt liv och det är ofrånkomligt att inte prata lite JVM. Vanligtvis så är det väl runt jul och nyår som det, jag vet att du har sagt det 100 gånger, att det är då frågorna brukar dyka upp. Men jag skickade ett klipp också till dig. Jag tänkte att du kan få kolla på.
Ja. Så om du tänker tillbaka på det där, om du tänker när du vaknar på hotellrum, vad minns du från att du slog upp ögonen den dagen? Samma dag som matchen är, menar du? Mm. Nervigt. Men jag kommer ihåg att vi pratade väldigt mycket. Det har varit prat nu även att vi inte har vunnit sedan dess. Där och då pratade vi om 31 år utan att ha vunnit, och vi har så många lag som varit nära och varit i final och liksom precis torskat, och jag kommer ihåg att vi pratade om det mer som att det där skulle liksom inte vara någonting vi fokuserade på, utan vi skulle se det som en möjlighet att vara det laget som faktiskt gör det. Så jag var aldrig riktigt alltså så, inte orolig kanske fel ord. Nervös var jag absolut, och det var ju mycket som stod på spel. Men jag kände inte av den pressen av att det är 31 år sedan och hela den biten. Jag tror att det hade pratats mycket om det och så, men när man väl är där så vill du ju bara vinna matchen. Och sen så tror jag också att vi, i och med att vi slog Ryssland i gruppspelet där i övertid och kom tillbaka från 3-0 direkt i första perioden, tror jag vi låg under med 3-0 efter 10 minuter eller vad det var. Så fanns det något typ av hopp av att det här kan vi göra. Det här liksom, det är inte, vi möter inte ett lag vi känner att vi absolut inte kan slå. Vägen vi har tagit oss liksom, på sättet vi har tagit oss till finalen, vi spelade inte en bländande hockey i gruppspelet, och semifinalen ligger vi under tills de egentligen gör något typ av målvaktsmiss bakom mål som gör att vi har öppen kasse med Max Friberg. Så det var ju liksom, vi fick ju ändå kriga oss fram till den chansen, och även i finalen så har vi slutat skottet 60-17. Mm. Alltså det är ju egentligen så känner jag så här, men det är väl en sån match man torskar då, när du kommer till övertid. Men som sagt, under hela turneringen så tyckte att vi hade bara så sjukt kul. Det var ett sånt bra gäng, från spelare till ledare till materialare till coacher och till alla runt omkring. Det var bara en sån här känsla som är så svår att beskriva och så svårt att förklara till varför den känslan uppstår, utan det var så många olika saker som verkligen klaffade, och det var mer, jag tror att det var mer att vi såg, och jag såg i alla fall, en möjlighet till att göra någonting stort, och jag är verkligen överlycklig att det blev som det blev. Jag tyckte Hallam var ganska rolig här för ett tag sedan när han tog ut någon landslagstrupp. Och så han snackade lite om varje spelare då när han presenterade dem. Och så skulle han presentera Nemet. Och så sa han någonting om han, och sen flikade han in så här att Nemet, som kanske tidigare är mest känd för att ha gjort grovjobbet till Mika Zibanejads avgörande. Mm. Ja, det var en bra assist från hans sida. Ja. Det var det faktiskt. Det är jättebra brytning. Mm. Och jag tror inte att det var någon som räknade med brytningen heller, för att de andra två kom om målet, de andra två som står där kollar ju bara på pucken. Mm. För jag tror, jag vet inte om de är på väg att byta eller vad det nu, men de hamnar helt liksom i något, ja, men tempot går ju, dör ju av, ja, och så han backcheckar och, ja, och löser det där på något vis. Så att nej, det var det får man absolut inte glömma. Du har ju träffat Hallam här ett par gånger, va? Eller någon gång i alla fall. Ja. Är det första gången när ni har stött på varandra, misstänker jag? Ja, förra året så träffade jag både Sam och Klockare. Mm. Och gjorde det även nu för, jag vill, om det var 2 veckor sedan kanske, 2 eller 3 veckor sedan. Just det, de var över igen. Mm. För det är dags snart. Mm. Ja, men vi hade jättebra samtal. Första gången så hann vi faktiskt ta en kopp kaffe och sitta och prata lite längre än vad man brukar göra efter matcher. Så fick vi ju liksom
någon typ av grundkonversation till att lära känna varandra lite mer och ha en bra första dialog. Så att det var varit väldigt spännande och jag menar med den meritlistan och vad han gjorde i SHL och vad jag tror att han kan göra med landslaget så tycker jag i alla fall att det ser ljust ut. Om vi leker med tanken att du är Sam Hallam då. Mm. Vart ska Mika Zibanejad spela i ett svenskt lag? Du får välja fritt vilka lagkamrater som, eller kedjekamrater som helst. Vilka tror du att du skulle kunna ha lite stämma av alla svenskar? Ja, då behöver jag inte sätta mig in i hans situation då. Utan då är det ju mer från min synvinkel vem jag tror jag skulle spela bäst med. Ja, det är sant. Oj. Ja, men jag tror... Det skulle vara kul. Det är en spelare som jag alltid har koll på när vi spelar mot dem, men även när det har ju gått bra för den här killen också såklart. Men någon som jag verkligen tycker om att titta på spelmässigt och hur han spelar och liksom stilen till hur han spelar, det är William Nylander. Också en högerfattad som är helt otrolig med pucken och liksom vad han kan göra. Han kan både göra mål och passa och tycker liksom sättet han spelar på är roligt och lite mer åt det hållet som jag vill spela på. Sen finns ju så sjukt många att välja bland. Jag tror oavsett vem jag hade fått spela med så tror jag att det hade funkat. Jag tycker det vi har så pass många duktiga hockeyspelare och det är svårt att välja egentligen bara en. Nu kommer ju Nylander klart upp som första som jag kanske med. Sen har jag ju spelat med Foppa också och med jag menar den kedjan jag spelade med i VM var ju väldigt rolig med Janmark och Raquel och jag vet att jag spelade med Arvid ett par gånger med Arvidsson också så att det är så och jag menar Adrian i LA gör det otroligt bra men det finns så många jag tror det har varit kul att spela med Gabbe också. Just det. Det är väl någon som jag kanske har sett fram emot mest att spela med och fått chansen att spela med. Det är svårt att välja två stycken som jag skulle vilja spela med utan det får vi se vad de tycker men får hoppas Gabbe kommer tillbaka till slutspelet. Mm, hoppas jag också. Men vi kollade på din frillan du hade på Combine där. Mm. Jag vet inte om du scrollade vidare men det var ju så här år för år. Ja. Men nu har du låtit det växa rätt bra. Mm. Vad är gameplanen? Jag trimmade för någon månad sedan. Jag trimmade eller klippte lite kortare. Inte för att det syns egentligen ifall du inte sitter och jämför med före och innan. Men jag trivs i det långa håret. Jag behöver inte, har jag kortare hår så känns det som att jag måste styla det mer och fixa det. Och känner att jag inte har lust med direkt. Men sen så gillar Irma mitt långa hår så att det passar rätt bra. Det var min nästa fråga faktiskt. Hon har approvat det. Ja. Man ser ju inte hur långt det är egentligen förrän nej. Ibland någon gång när du släpper ut det har man sett att jävlar. Mm. Ja, men då tycker jag att jag tog en, i alla fall över en dess sista klippte mig för några veckor sedan. Okay. Och jag tycker jag märker i alla fall skillnad på när jag tittar igenom mina byten från tidigare av säsongen. När tidigare under säsongen då ser du inte alltså namnskylten på ryggen på mig överhuvudtaget. Nu ser du den faktiskt. Så att jag tyckte det var lite för långt här innan jag klippte det. Men det är skönt att bara vilja släppa ut det så kan jag släppa ut det. Och, släppa ut det så är det för att jag oftast har keps eller mössa. Eller bara försöka få håret att vila lite från att vara uppsatt. Men uppsatt känns som att det är mycket enklare att dela med och med vax och gelé och allt det där. Så att det är väl det som är anledningen just nu.
Inga nya slingor på gång. Nej, jag har sagt det till Irma. Att vi, vinner vi i år så kanske jag går tillbaka till kort och blont eller långt och blont. Men vi får se. Jag såg att du träffade Louis från Suits här nyligen. Ja. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Faktiskt. Rick Hoffman. Rick Hoffman heter han. Mm. Han är ju såklart stort Rangers-fan. Mm. Men hur är det där efter matcherna? Bara, för ni går väl in precis, det är bara precis runt hörnet vid ert omklädningsrum, så är det väl en liten lounge. Mm. Men den här gången så sa de att de kom in för, alltså var det två veckor innan kanske, så kom de in och frågade ifall jag kunde signa en puck, och så frågade jag alltid vem det var till. De får egentligen inte säga, för att det inte ska störa oss eller vad man nu ska säga, de ska inte säga vilka som kom på matcherna. Men då fick jag ut drog ju ifrån dem i alla fall att det var Louis Litt, Rick Hoffman som skulle komma. Och ja, det första jag gjorde var väl att berätta för Irma. Och jag är precis nu, jag håller på att gå igenom Suits igen för kanske en sjätte eller sjunde gång. Så när jag hörde det och att pucken skulle signas till honom, så sa jag att jag bryr mig inte, jag ska träffa honom efter matchen. Och så var det 2 veckors tid, väntade och längtade efter den matchen, och bara den energin jag hade på den matchen var rätt bra, och bara vilja vinna den matchen, så att det, då blir det mer acceptabelt att träffa någon efter och göra en grej av det. Men väldigt nervös innan, men när jag började prata med honom, han är ju helt på ett sätt lik sin karaktär, men på ett annat sätt väldigt olik sin karaktär, och fick träffa hans son också, och det var sjukt coolt och få prata med honom och där också egentligen bara se att det är en helt vanlig människa som antagligen väldigt väldigt bra på det han gör. Och vi båda är ju, jag och Irma är ju stort fan av serien, så att det var en cool grej, och det känns som att det är sånt som att bo i en stad som New York, det är sådana saker som erbjuds, så att det är kul. Vilka är de största profilerna du har träffat så här i samband med matcher som ändå kommer med det här när man är på garden? Jag har inte träffat så många egentligen. Vi har ju väldigt många som kommer till matcherna, men sen är det också många av dem sticker ju direkt. Och vi tar ju lite tid på oss och liksom pratar med media och hela den biten. Men jag tycker det är rätt coolt när Liam Neeson är där. Och finns ju alltid folk som dyker upp på storbildsskärmen och jumbotronen under pauserna. Så att det, men jag tror första liksom, eller det största mötet för mig har egentligen varit Louis då. För det var ändå kul att de är, både han och hans son är så pass stora fans av Rangers också, så att det fanns någon typ av respekt för båda parter i det hela, så att det var coolt. Har ni bjudit hit Henke Lundqvist ändå? Nej, han har tjatat. Nej, men vi har pratat om det, men det är inte lika enkelt att planera allting med schemat och så, och han är ju, det är ju inte så att han sitter hemma och väntar på ett samtal direkt. Men Fan, pikade ju ändå i tv där. Ja. Eller pikade, han sa ju någonting om att så här, vänta på sin inbjudan. Ja, jag menar han, tror, vad var det i november tror jag, vi pratade tidigt december om att vi skulle köra någon middag. Och sen så började vi kolla på datum, han bara, men den 20 januari då? Jag bara, men vi kan inte planera så långt bort. Så han är ju, men vi pratade faktiskt förra veckan, så att förhoppningsvis så kan vi få ihop det snart. Hur tycker du att ceremonin var för honom? Och hur var det att få uppleva den? När vi hissade hans, det var coolt. Det är också liksom ish första gången jag får vara med i en sån typ av ceremoni med någon jag faktiskt har spelat med också. Och som jag kallar min vän, så att det var coolt att få se honom få det, om man säger, avslutet på ett visst sätt, och den liksom
den stunden med alla på MSG och med alla spelare och alla som var där och med familjen också, så att det var välförtjänt och otroligt kul att få vara en del av det. Har du funderat någon gång på banorna själv då, om att få vara med om något sånt? Nej. Tittar du på de namnen som är där uppe så tror inte riktigt det är någonting jag sitter och tänker på så sätt. Det har varit många, många duktiga spelare, många bra spelare som har varit i den här organisationen under en lång tid. Långt innan jag ens var här, innan jag var ens i ligan. Så att det är inte något jag tänker på överhuvudtaget. Sen hade det hänt så hade jag aldrig varit missnöjd direkt. Men, du hade inte sagt nej? Nej, det hade jag nog inte gjort. Men jag kanske ska, om man ska ha någon chans på det så behöver man nog förmodligen vinna. Ja, vinna, fixa en ring och ta hit bucklan och sen har du ju spelat ut kontraktet, så var det till 2030 va? Mm. Då har du ju typ gjort 15 år eller något här. Mm. Ja, det är inte helt omöjligt. Ja. Möjligheterna och chansen finns ju säkert, men det känns som att det ska mycket till. Men du, Lundqvist var ju ändå ganska, såklart, alla vet ju, han var ganska het och så. In i omklädningsrummet efter matchen, när man stod och pratade med honom, när alla reportrar står, det står ju alla helt knäpptyst och är antagligen livrädda liksom. Mm. Och så går de fram till slut. Men du är ju alltid ganska avslappnad och pratar ju rätt bra. Det är sällan några floskler liksom, trots att du står där jämnt, mer eller mindre. Men hur tycker du att den biten är egentligen att bara klara av att hantera hela dag ut och dagen? Jag tror jag har blivit bättre på att hantera allt det där med åren. Inte bara att jag har blivit äldre, men med åren var här i New York. Fått lära känna de reporterna som är där inne, de journalisterna som är där inne och prata med dem. Och liksom, tycker jag är väldigt öppen med dem och jag tycker att jag har försökt att liksom få någon typ av respekt från deras sida samtidigt som att jag respekterar vad de gör, men jag tror liksom en two-way street när det kommer till det, att försöka egentligen bara, jag vet att de har ett jobb att göra, många av de frågorna som de vill ställa eller ställer blir väl egentligen uppenbara frågor som jag vet kommer komma. Jag tycker att jag blivit bättre på att hantera det. Inte för att jag älskar media. Jag älskar inte att synas på så sätt. Men det är en del av det. Och försöker alltid vara trevlig så länge alla andra och frågorna är trevligt ställda. Och med respekt så har jag inga problem med det. Inte allt för länge innan vi började spela in där så gjorde Matthews sitt 49:e mål tror jag. Matchen var inte slut och jag vet inte om han har gjort några fler heller. Nej, jag tror att, ja, exakt 49:e, men jag tror att det slutade där. Nej, för den här gången i alla fall. Vad tänker du kring det? Nej, jag fattar inte. Jag det är där vi när han gör väl 70 mål i år. Det känns som att han snuddar på nästan 80, men nej, det är en otrolig spelare och liksom hur han har hittat det, hur han fortsätter att göra det, men det är visst ifall det är första året och med så talangfull som han är, men att man kan göra det och sen så i några år och sen så börjar man liksom försöka neutralisera honom lite mer och att det blir lite jobbigt för, men han fortsätter bara och det är så sjukt imponerande och på sättet han gör sina mål. Ibland är det så här, ja men det där vet vi kommer hända, men ändå lyckas han. Och hans hur han är kapabel till att ändra liksom skottvinklar, till att ändra vad pucken är någonstans till en splitsekund för sen. Jag vet inte, det känns som att han vet och han är sjukt bra på att få ut det också. Hur han ska liksom få målvakter och ibland ser jättedum ut. Alltså med sina skott och liksom hur han
hur han får iväg och hur han sätter sig själv i sådana situationer. Sen spelar han ju en bra spelare, men det spelar ingen roll, känns det som. Så att nej, det, jag kan inte vara något mer än, imponerad av vad han gör just nu. Vi måste prata lite om den här assisten mot Edmonton också. Ja. Vad såg du? Vad såg du som ingen annan såg? Nej, men jag tror jag har försökt någonting liknande tidigare. Det som gör hela den första och främst den assisten möjlig, det är att Wheeler är med på det. Att han hinner uppfatta den situationen lika snabbt som jag gör egentligen. Och jag har gjort det vissa gånger där folk är i den rörelsen mot den typen av liksom, den ytan som jag vill ska ske. Och sen så försvinner de bara. Eller de tänker inte att jag kommer göra det. Eller vad det nu kan vara. Sen när väl pucken kommer så hinner jag se en sista gång att han liksom åker mot den stolpen. Jag vet att jag kommer få press på mig. Målvakten kommer ju titta åt ett håll. Så jag vet att kan jag bara få ut den här till andra sidan så kommer det vara, så kan det vara någonting bra. Ifall jag får med mig målvakten, i och med att jag åker mot den riktningen också. Och det, ja, jag vet inte. Det blir så perfekt som jag vill att det ska vara. Sen vet jag inte hur många gånger jag kan göra om jag försöker göra det igen. Men tanken och idén har funnits där tidigare. Jag tror att det här blev det perfekta läget. Och nördig grej också att Wheeler är en högerfattad. Så att han inte behöver liksom komma runt pucken för att skjuta direkt. Eller ta emot pucken. Utan han hinner skjuta direkt på den. Så det gör ju en stor skillnad också. Så att det blev rätt bra. Jag gillar hans reaktion också. Ja. Den uppskattar jag efter den passningen. Det var snällt av honom. Hur går det med musiken? Ja. Har du något tid? Ja, men tid har jag. Det är bara vad jag väljer att göra. Alltså, men på bortaresorna så har jag ju hur mycket tid som helst när vi åker bort. Men den väljer jag istället att spendera på och kolla på serier och spela COD. Musiken har varit lite så här, jag tycker fortfarande om det. Jag tror tappat av lite av att jag inte gjort något gig heller. Det var nu i somras, förra sommaren då. Det var det första giget jag gjort på typ 4 år. I och med covid och allt det där. Så att det musikintresse finns verkligen där, och ibland så går jag in och liksom, jag spelar fortfarande in melodier på voice notes och sånt. Men det är just att så här, jag vet inte om jag kommer göra någonting i sommar. Jag vill ju släppa musik, men jag vet att det är känsligt för vissa av att idrottare ska hålla på med idrott och ingenting annat. Så jag vill göra mer musik än vad jag har gjort nu. Jag vill släppa mer musik än vad jag har gjort. Men jag vill inte släppa det ifall jag inte känner mig helt 100 mer. Och det har jag inte gjort hittills. Så jag har inte liksom avslutat någonting. Och i och med att jag inte släpper så mycket så vill jag verkligen att det jag släpper blir bra. Det vill jag vara nöjd med. Sen ifall responsen är bra, det kan inte jag styra egentligen. Men jag har inte liksom, jag har inte hittat det jag vill göra härnäst musikmässigt och vad jag vill släppa. Så att, men man vet aldrig, det kanske kommer något i sommar. Är det din bästa tid du här borta nu, eller just precis nu, med tanke på allt som pågår och Ella och både utanför och på isen? Både ja och nej. Allt det blir, alltså även komma hem här blir verkligen min frizon. Då släpper jag liksom hockeyn och släpper jag allting annat runt omkring. Men det är ju mycket, det är ju mycket tankar som går till hockeyn, till träningar, till matcher, till resor och bra och dåliga matcher. Så att det är liksom, det går ju upp och ner med det. Vilket är högst normalt. Jag tror folk inte kanske pratar om det så mycket.
Och argumenten blir så självklart. Det blir självklart av att vi tjänar de här ofantliga summorna, många av oss såklart, och ofantliga summorna, så att vi har inte liksom, vi har inte så mycket att klaga på, och sättet vi reser, sättet vi bor på och det. Men med det sagt så så det är klart det är helt underbart att få göra det här. När man väl tittar till, alltså tar det från ett större perspektiv, att jag får spela hockey och att det är det jag faktiskt får jobba med, och ändå har den möjligheten att Irma har det jobbet som hon har, att hon får vara här, att hon kan vara här, att jag får träffa min dotter, vara med min dotter så mycket som jag är ändå, även fast vi reser mycket, men och sen också veta att jag har hela sommaren, helst 2,5 månad ifall jag får välja, för att vi, det antagligen betyder att vi har vunnit, eller i alla fall gått till final och gått så pass långt, men vunnit då, men annars så har den tiden helt off, inte ha någonstans där jag måste vara, att jag behöver vara här på någon träningsläger under hela sommaren eller vad det nu kan vara, och bara få några veckor ledighet. Så på så sätt är det ju verkligen skönt. Sen är det ju, kommer det vara speciellt nu att få åka hem till Sverige, vara hemma en sommar och vara runt alla nära och kära med alla första gången. Så att det ser jag också fram emot. Det var tuffaste tiden här borta. Jag tror inte det är någon. Jag tror tuffaste tiden är väl alltid när det inte går bra för laget eller att det inte går bra för mig personligen. Oftast hänger de två sakerna ihop, känns det som. När det går bra för laget så klarar du själv av att inte vara så fokuserad på din egna prestation på ett sätt där du inte behöver vara irriterad på den, mer än att du vill vara ännu bättre och liksom se till att vi vinner ännu fler matcher så. Men när vi inte vinner matcher så blir det ju mer att man tar på sig ännu mer. Jag tar på mig ännu mer på mig själv av att vi inte vinner matcher för att jag inte gör tillräckligt mycket. Så att det är väl då. Det är väl då de tuffaste tiderna är egentligen. Sen saknar jag ju, det kommer ju perioder när man saknar Sverige. Om det är, ja, vad det nu kan vara. Det kan bara slå en dag. Du ser någonting på sociala medier. Eller du påminns om någonting hemma. Eller påminns om någon en kväll, en vecka. Vad det nu kan vara. Jag har haft under sommaren som gör att jag saknar. Men nu har jag ändå varit här i här är 13:e säsongen. Så att det är många år hemifrån. Så att det är klart jag saknar hem då och då. Jag vet att vi har pratat om tidigare någon gång, men du har ju nämnt att du var nära att sluta en gång när du var tonåring, va? Mm. Vad var det som gick runt i skallen då, höll jag på att säga? Jag tyckte fotboll var så mycket roligare. Ja, det var det. Ja, jag tyckte alltså. Jag tror just för att jag var i en skola där ingen spelade hockey. Hockeyn är inte som fotbollen när du kollar på, om du faktiskt tittar på vilka som utövar sporten. Med min bakgrund, med mitt utseende, så känner jag mig mer hemma bland fotbollen. Kände mig mer hemma bland fotbollen. Och jag tyckte det var roligare. Jag tyckte att träningarna var roligare i fotbollen. Jag tyckte det var så enkelt också. Det var så enkelt att gå ut en eftermiddag och springa över till sinken och hitta några att spela fotboll med. Det är inte lika enkelt att göra det med hockey. Så jag tror att det var bara ett större intresse. Jag var inte less på hockey, men jag tror också att när just runt den tiden, då spelade vi till mars, tror jag. Sen just tog jag allting slut. Så det är alltså från mars till augusti där du inte spelar hockey.
Ja, du hade sommarkamper som jag gick aldrig på sånt. Då tog jag den tiden till att spela tennis och fotboll och allt det där. Och jag tror att det fanns någon typ av saknad av hockeyn. Och typ en irritation på att jag ville ju göra det. Men också så här, allt det var så många grejer. Och mycket av det jag nämnde innan, jag tror tillhörigheten till liksom, eller igenkänningsfaktorn bland fotbollen och fotbollsspelare och liksom den bakgrunden var enklare för mig att känna mig vid. Men ja, sen var det ju övertalan från familjen som tyckte att jag hade investerat för mycket i hockeyn för att bara låta det gå. De såg väl någonting. Såg väl att det fanns någonting där, så att det var, det är jag väl glad för idag, såklart. Du var keeper, va? Mm. Spelade mycket mittfältare när jag var yngre, och det var egentligen bara för pappa tyckte att det var bra konditionsträning för mig när jag inte var på, att jag bara fick springa box i box hela tiden. Sen tyckte jag att målvakt var ju roligast, visst. Det tycker jag också, som hockeyn. Med hockeyn så ville jag ju vara målvakt från början. För jag vet inte, jag alltid tyckte att det varit roligast att vara den sista utposten och liksom rädda laget på så sätt. Så att ja, det var målvakt för hela slanten egentligen, när jag var även inom fotbollen och hockey. Vet du vad som hände den 5 mars 2020? Mm. Det visste du direkt. Ja. Kanske inte så konstigt. Nej, det är inte så länge sedan, och det är många som har påmint mig om den. Det är väl 5-årsmatchen mot Washington. Mm. Alltså, vilken kväll. Mm. Och avgörande i overtime. Mm. Alltså, vad tänkte du när du bara duschade och klädde, bytte om och gick hem den kvällen? Jag kom hem till en lägenhet som höll på att explodera av glädje med Irma och även pappa. Pappa, jag kommer ihåg pappa sa det. Han säger det nu hela tiden i och för sig. Han sa väl att ja, nu är det väl dags för ett hattrick när jag är på plats innan jag lämnar lägenheten. Men det var en sjuk kväll. Det, jag menar, på sättet alla målen kommer till och hur den matchen svänger fram och tillbaka, och få göra det, inte när vi vinner med 9-1, utan få göra en sån tight match och mot en divisionsrival också. Så att det var helt makalöst. Har du pucken kvar, eller på sig, eller puckarna? Jag tror jag har en tavla. Ser jag en tavla där, men är det första målet eller? Nej. Det där är min 500:e match. 500:e match. Med Rangers, ja. Mm. Jag tror att jag har tavlorna där nere någonstans. Men ja, ja, källa. Mm. Får hitta ett ställe här. Ja. Nu ska jag ta med dem. Ja. Ska ta med alla de här tavlorna som jag fått härifrån och hänga upp i Sverige. På Brödernas kanske? Nej. Det här är för personligt för att det ska upp där. Utan det blir hemma när jag väl också lägger av, så jag kan kolla tillbaka på det. Så att det är ändå roliga minnen som jag kommer kunna ta med mig resten av livet. Vi involverar där nu då? Hur mycket tid kan du lägga på det där? Nej, det är ingen skillnad från första dagen. Det är inte... egentligen, det har väl blivit en, alltså, de har väl gjort det bra, antar jag. Det, när folk pratar om bröderna så nämns jag då och då och tvärtom, så att det tycker jag varit ett spännande projekt, men i och med att jag inte är så insatt så vet jag inte hur länge det där kommer hålla på, men det är, Det var kul och spännande i början. Nu är det, i och med att jag inte, som sagt, jag inte har inte den typen av rollen där jag jobbar med det, så är det lite vad det är just nu. Jag tror att det finns någonting som du skulle kunna kasta ur det här som väldigt få personer vet om, eller som ingen vet om dig. Egentligen borde jag ställa frågan till henne kanske. Hon har nog bättre. Vad jag än kommer säga här nu så kommer Irma säga efter det att ah, men du skulle ju sagt det här istället. vad vet folk inte om mig?
du kan få en vettig avslutning med tanke på att du, den introduktionen du gav mig. Mm. Jag älskar att hålla på med korttrick och magi och sånt. Är det sant? Ja. Det är faktiskt helt sant. Det ja, det var lite oväntat. Under covid var det extremt. Då hade jag liksom en trollerilåda och höll på, och det var liksom titta där till. Ja, jag fick ju 30-årspresent, så fick jag 2-3 timmar med en trollkarl. Är det sant? Ja. Inte mig. Nej. Ja. Okej. Men vad lärde du då? Ja, men en hel del. Sen är det bara att sen märker jag ju när jag väl var med honom då i 2-3 timmar och liksom gick i den här, det är i och med att jag satt mig in så mycket, så förstår jag liksom hur tricken fungerar och liksom hur vad ska, men det är så ofantligt mycket träning. Alltså det är imponerande. Vissa av de här sakerna, jag kommer ihåg ett trick där han förklarade tricket för mig under trickets gång. Men han lurar ju bort mig så sjukt. Alltså jag är inte ens kvar i huset. Jag tycker det var så sjukt imponerande hur liksom han lyckades med det. Och även när jag tittar på YouTube-videos och TikTok och allt där. Jag vet inte, det är någonting som är så kul att ha någon liksom så lurad och liksom försöka fatta vad du precis gjorde och ha en så här första reaktion. Okej, hur gjorde du det där? Det är liksom, den reaktionen älskar jag. Så jag vet inte, det är väl kanske någonting som folk inte riktigt har koll på, som de kanske har nu. Men har du bara hängt med sen du var liten eller något kanske? Ja, alltså nej, jag är inte, jag var kanske i tonåren, men inte så mycket. Jag menar, jag vet att jag kollade någon gång då och då, så var väl Tobbe Trollkarl höll på, men inte allt för mycket. Sen så, jag vet inte, jag intresserar mig för ibland konstiga grejer, alltså så här, att jag blir väldigt insatt i det och liksom då kör jag ju liksom all in. Jag menar, under covid så höll jag ju på med F1 också. Jag köpte ju en ratt och det var det enda jag satt och gjorde liksom. Hade tvn liksom 30 cm från mig, som att jag skulle sitta i bilen och bara köra race och kolla. Så det, jag tycker det är kul att testa saker. Jag tycker det är kul att liksom, när jag väl testar saker så testar jag det, och så går jag all in på det. För att veta ifall jag har liksom ödslat med tid överhuvudtaget, eller ifall det är någonting jag tycker är kul att göra. Men det är väl det. Blir du imponerad om jag gör så här? Inte riktigt, alltså, ja, den nivån är vi inte riktigt på kanske, men nej, det var kanske den slutklämmen du inte visste att du ville ha. Mika Magic. Ja, på helt andra grunder nu, I guess. Kul att du ville vara med i Shooterpack. Tack så jättemycket. Tack för det. Och om ni vill ha koll på det som händer i hockeyvärlden och se det här avsnittet, så kommer det på våran sajt och i våra kanaler på sociala medier och allt annat. Nu är du lite sugen att vara med, eller vad? Hon stirrar ut dig. Hej!